Team 50 startade som en uppvisningsgrupp officiellt runt 2012. Ja. Vi började träna och vi började lite skämtsamt på högtravande kalla oss för Team 50 då, med ja, naturligtvis passning till Team 60. Sen blev det mer och mer allvar i det där. I och med att vi flyger med kronmärken och allting så behöver vi ju på något sätt också stå upp för de värderingar och så som Försvarsmakten står för. Så vi behöver, det måste se snyggt ut, det måste vara prydligt och hela den biten.